Vi människor i den fria världen fick vara med om att få rösta i ett demokratiskt val. Tro mig, det sker i andra länder också. Men det går inte alltid rätt till. Sverige är ett av de få länder i världen som besparas från hög korruption. Det är inte därför jag är här idag. Utan det handlar om något mycket mer chockerande. Något som gjort mig väldigt, väldigt besviken. Igår var en stor dag. Men samtidigt var det en väldigt tragisk dag i svensk demokratisk historia. Främlingsledlig politik har tagit sig in i Sveriges finaste organ. Något som Sverige har besparats på under väldigt många år. Fram till idag, det vill säga. Många känner sig förvirrade, förvånade, undrar hur detta är möjligt. Jag förstår det. Det är många känslor som går upp nu. Jag delar inte dessa känslor dock, för jag har inga känslor. Som sagt, det känns som något väldigt avlägset, men samtidigt är det så närvarande, så nära. Hur är det då möjligt att rasismen har tagits in i Sveriges riksdag? Svaret är ganska enkelt. Den har haft medvind. Denna medvind är resultat av hat, klyftor, lågkonjunktur, hög kriminalitet, hög arbetslöshet, segregation. Faktorerna är många. Men den fientlighet som bygger på denna medvind ännu mer är den fientlighet som existerar mellan oss. Vanliga medmänniskor som samspelar varandra med varandra dagligen. Det är vi och dem. Det är jag och du-känslan. Jag är unik. Det är du inte. Jag är chilenare. Du är turk. Jag tjänar mycket pengar. Det gör inte du. Mer och mer så framhäver människor sina olikheter framför sina likheter. För varje dag som går så ökar segregationen medan integrationen minskar och minskar. Integrationspolitiken har inte varit högt prioriterad. Vi är mycket noggranna på att beskriva oss som svenska i en viss situation för att helt plötsligt åberopa vår etniska invandrarbakgrund i en annan situation. Hur ska vi ha det? Hur ska vi definiera oss själva? Jag har fått nog för att vara fördomsfull. Ja, jag är fördomsfull också, men jag har fått nog. Jag blir ledsen och gång på gång få höra det ena eller det andra om andra folkslag. Skitsnack dig. Självklart är det mitt val om jag väljer att lyssna på detta eller inte. Om jag ska tro på det som sägs är sant eller inte. Men jag vill att den som inte blir påverkad av sin omgivning, låt den kasta ett ben i detta glashus. Ni förstår alla vad jag menar. Det är inte lätt. Det har aldrig varit det. Men någon gång måste någon sätta ner foten och säga, det räcker nu, jag har fått nog. Det räcker med fina ord och det räcker med vem är egentligen som pratar här. Jag är en vanlig student, en person som pluggar på Södertörns högskola som har fått nog. Jag är inte perfekt, men det är att jag vill inte vakna upp om 30-40 år och se mina barnbarn i ögonen. Och när de frågar mig, vad hände 2010 på morfar? Då ska inte jag skämmas för att jag inte kunnat gjort bättre. Som det ser att vara olika. Vi är trots allt lika. Vi är människor. Vi är individer. Vi är inte vattar och vi är inte svenskar. Vi är människor. Och varför insistera på att se olikheten hos varandra istället för likheten? Se hur unik var och en är. Och se hur vacker var och en är. På insidan istället för utsidan. Jag är inte bättre än någon och jag är definitivt inte värd mer än någon annan. Men jag vill upplysa alla om att det är dags nu. Det är dags att sluta ge dessa grupper medvind och börja kämpa för ett mer solidariskt, ett mer jämställt, ett mer jämlikt samhälle. Där vi lever under lika förhållanden och där ingen ska behöva känna sig utanför eller bortglömd. Olika.
verkligheten. Vi har ingen annanstans att bo på än denna planet. Vi måste vilja förbättra oss, om inte för oss, för nästa generation. Jag vet att vi tillsammans kan hitta lösningar och jag vet att vi tillsammans har svaren. Det är vi, det är här och det är nu. Länge leve mångfalden!